Alexander Kronlund. Oh Nadja, that's the name. Oh Nadja. Oj, oj, oj. Okej, du har imponerat förut. Men jävlar, vilken ny växel. Turbo. Tack. Alltså, och jonglerar med sång, gör alltid. Och nu var det brinnande facklor, tappar inte en enda. Så jag vet inte hur ta vägen. Vilken chef. Alltså. Det roligaste du sa att dina föräldrar är musikaliskt befriade, men det är inte du. Det är helt absurt hur du kan ha en enmansshow, lyfter hela studion när det visar vokal och akrobatik som är liksom på den här nivån. Och sen är du ju vansinnigt häftigt klädd. Så vad tycker jag? Hur bra med? Jag skulle vilja säga att det är det här som kallas naturbegåvning. Såg ni hur Nadja knäppte fingrarna? Ja. Det kan man inte öva sig till, Nadja. Alltså, det här var perfektion. Jag var orolig för det här, men shit. Alltså, jag skakar. Jag är så sjukt imponerad. Vi brukar ju prata lite så här om att ta vatten så över huvudet och bla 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 bla. Men vet du, när man är så sjukt musikalisk som du är och B verkligen inte att lägga på latsidan och öva och lagt i känsla och glädje, då blir det bara ett enda stort hallelujah moment. Oj, oj, oj.